Tack herre, här det är Aftonbladets förmodligen mest läste kritiker. Tom Hjälte, han har gett sig på det mesta. Välkommen hit. Senast så har du skrivit bland annat om just Bruno, massa elakheter. Till exempel i termerna om att Bruno är drogmissbrukare och intelligensbefriad och sådär. Hur långt tycker du att man kan gå? Nej, men det... Bruno, det där var ett skämt och det vet du och jag. Jag har inte läst det tyvärr. Nej, det är för. Vi läser inte dina sidor. Nej, men däremot Kjell så måste jag ta tillfället i akt, va? Du hoppar på de homosexuella i Nöjesguiden. Åh, herregud. Pocha. Nej. Har du läst Robban vad han skrev? Nej, jag har inte det. Men vi nu talar vi inte om... Vi pratar Kjell, Robban innan. Läser inte på men nu är det ju nej, så här. Nej, han läser inte på bögar Kjell, och Nöjesguiden heller. Jo. Hur långt tycker du man kan gå? Man kan gå, om man har bra skor kan man gå långt. Ja, du har ju gått från Kina så att du kan väl gå en bit. Ja, men det där är skitsnack. Ja, men det är inget skitsnack. Det är ju kritiken oerhört mycket hårdare. Ja, men, det, som jo, du säger, men nu sänker du inte nivån under. Du är rasist och du hatar bögar. Nej, men du gör inte reklam för utlänningar direkt, det kan jag inte säga. Vad står du nu i skallen? Och det var du är hitbjuden som kritiker, vad fan är du? Du är någon jävla importerad kinesisk kvallerkärring. Nej, men det var med det. Det där är skitsnack. Ja, men det var det. Vänta, det är skitsnack. Vänta, det där är inget så... Det där ja, men vad fan, sen han helt plötsligt... Hur fan har du kunnat börja skriva kritik? Det där är skitsnack, lägg av med det där. Var alla sjuka eller var de på kurs? Det där är skitsnack. Lägg av med det där rasistsnacket. Det är inget jävla rasist. Jo, det är det visst. Det är det visst. Ja, det var inte menat som att något rasistsnack. Då ber jag om ursäkt, men... Vad var det menat som då? Ja, det var menat som en pik mot dig. För jag tycker att du bär jävligt dumt åt. Men säg något om du tycker det, Kjell. Säg något om sakinnehållet istället för att tala om var folk kommer ifrån. Så det är helt ointressant ja, i sammanhanget. Ja, precis. Ja. Men? Dina bästa argument. Ja, mina bästa argument, jag begriper inte hur fan... Hur har du avancerat till kritiker? Det tycker jag är fullständigt obegripligt. Men kan man inte diskutera lite mer principiellt här? Du är ju anställd som skvallerkärring på någon skvallertidning. Ja, är du kritiker alltså? Jag fattar inte det här. Nej, det fattar inte jag heller. Det är men jag har aldrig sagt att jag är kritiker. Men du är rasist och du hatar bögar. Ja. Ja, men stå för det. Det gör jag inte. Men du som kallar dig för journalist, du borde ju också veta att det som man läser i tidningen, det kanske inte exakt, det kanske inte exakt det jag sa. Jag hör vad du säger. Du vet att det finns redigerare som stryker och ändrar och det finns rubriksättare. Ja. Om du nu är utbildad journalist. Jag hör vad du sa alldeles nyss, eller hur? Ja, men vänta mina herrar, den här diskussionen klarar ni inte att ordna till produktiv, eller hur?